Hej, jag heter Ranva. Välkommen till mina samrövare och frågeskaparsättning. Som listafölk och läsande i universiteten är jag alltid förviten efter att veta mer om vad händer och hinom utvecklingen. Och jag ser röjande av samröven för jag är vanad att mycket bättre inled i detta. Jag får vidjan av en läsande av sättning och en som är lika förviten som jag. Och i kvarje parste vill jag kanna hur utbyggningar och arbetsrönter kunde brukas samman och att han har fått inled i för att utbyggningen fävner om vad som kan brukas till hur det är att vara läsande av sättning. Och idag har vi två spännande gäster i med. Honno som läser sjukröktarfröje och Alexandro som är stjåre av Klagsvågra sjukrhuset. Alexandra är förviten, men hon är reist finns spurningar av Instagram vissar som hon kan bruka om hon vill. Hej. Hej. Välkommen till. Tack för att du vill komma. Tack för det. Det är spännande att släppa hitta det. Så blajs. Och alltså, som jag har så läst till sjukröktarfröjning. Ja. Och jag kunde gott huxa mig inlärande sport. Hur du valt det här uppbyggningen? Jag har haft större framan undan som jag vet intresserad av tält och sådana. Och följde att jag har bruk för att vara inte mer aktiv. Och jag har nekvar sjukröktarfröjningar i familjerna. Och på att han har vi finns jag syns jag kunde lägga till kvart det innebär. Och så har vi huxa om det. Jag var i flera år och så passade det vi alltså nu att jag började till för skola och så tog jag ut av det att jag valde det här för sånt. Men det var väl att hjälpa folk och göra omsorgen och det gör man inte som sjukröktarfröjning. Säger det här hjälpa folk. Det som jag ofta hör innanför branschen är att det ligger en av oss driv mig och i detta faget där man väljer det. Ja. Att man har hjärta som bänkar för det. Ja, alltså först då kom sjukrökning av såna kattlen någon som var öliga. Alltså att skulle jag kattla hjälpa människor och sårt och alltså det är kanske ju en avsamon än men det är ett fackligt krävande starv. Mer än det som folk ofta säger och hejtar händer och sånt. Det är en öliga stor alltså, teoretisk vitan som ska till för att kunna arbeta som sjukröktarfröjning. Och spädan teoretiska men östhandan de mänskliga parten att ge omsorgen att ha iveskott ta man möter folk som kanske är i illa fyr och visslar. Lättja såna lackne och händerna som sjukröktarfröjning. Alltså det är största sorts. För det negativt var undervist så hur man tåsar vi kycklingar och alltså vi tar ölen alltså vi kommer ju in och passa alltså till sjukhusfälten och i förjon så du får så praktisk upplärning. Ja, alltså där börjar vi nog snäckare teoretiska vitan om allt det vi samskifte och så rätt och så får vi där in och att vänja det. Det är väl lagt på att det är när man lär isna. Ja, till ölen alltså vi tar samskifte jag kan alla utbyggningen isna. Men nu kommer jag till att huxa om ta tid lära att lägga spröjter. Så hur gör man det? Brukar man alltså armen till sig själv eller pettiga av en docka eller hur gör man? Ja, så här är det dockor som man kan välja att spröjta vid. Och alltså som oftast man har en sån procedurbok här man ser akkurat vad man ska bruka. Vill växt man i 4 gånger så rätt så tar lära vid isne att lägga det till rättes och så faktiskt vänja vid att kan vänja docknar men vi vänja faktiskt att kvar att spröjta kvar Ja. Och ta gänga skola på så ser en vanlig skola eller en vanlig vecka ut så det kom. Ja, vi har alltid en läsare om veckan. Vi skulle läsa ölen så det är absolut negativt. Och så är vi till skola 4 dagar om veckan. Så det är med lunch vid då. Men det är en blandning av andra bara kvärt det är folk akkurat ta. Därför är det som sagt ölen teoretisk undervisning och några få veckor i praktik ett Simon. Och så tar vi så skola alltså till ju sammansätt av bäge skoladövon och så är vi då i vänjingarståla. Alltså vi kallar här vi vänja alltså det förskälliga att göra subkutaner och intramuskulära injektioner. Vad säger du först här? Subkutaner.
det tar man lägger där till där tinro stitchonalna som du prickar och i axeln huvud upp och ner sig huvudläge. Och det är en intramuskulär injektion så för en helt inne muskel. Det är mest kvärt skall kvär. Kan det ligga bäst och så. Och hur som man gör det. Ja. Du ett som jag kommer till också om nu. Hur är det sociala där man läser sjukröktarföring? Alltså nu viskar det för mig som här eller nekva göra. Nekva läsa, nekva praktik och så där. Men det kommer till kvarnön vi. Ja. Alltså vi ser man kör öliga tatt att så någon flocksfällon. Där är det helt annat. Prat i mitten flocksfälla inte kanske är alltså man kanske ha vanligt arden. Här är inte något som är som man har beröringsangst för det. Tar man läser sjukrökta fröja och snackar vi så nej. Flocksfälla är så. Så det är ordentligt givande. Och det som kanske är snur öliga gott är att vi ofta att nå en praktik här så har vi kanske en såna felaxreflektion eller så. Här vi för in och så kanske snacka vi samman och vänta praktikerna och så det till man upplever det nek. Som kanske kan vara öliga avblåande för en. Alltså så vi lär ju att passa att utdöna sjukrökt. Och ta ett öliga gott att det här var omkring som är som stöv att vänta sig så stövnar vi. Så det här var tacknarskyld då? Ja. Ja. Så det är ju kvän som helst man lukar. Nej, alltså det är vi har alltså tacknarskyld är öliga område. Det ska vara ett skikt så folk kan komma in och sjuka och så komma in till så här allt det där. Så vi har inte lov att dela näkra upplysningar om personer eller näka sort för att hemstöden är vi det då. Och hvis man så har bruk för att dela så om okkurst som man har haft trouble vi så får man inte in och fortäller vad för personer det är. Så det är alltså mer hypotetiskt tar man delar okkurst ganska. Ja, men det är öliga generell känsla av detta och hänt. Ja. Hur är vi bulkar boy? Ja, vi gör nek bulkar på isne. Och det är isne område för att få liksom hur säger man? Alltså få show något inte öronläsande vi inne i det så hemma så är det öliga alltså nek bulkar på ett år alltså andra på kvart fage och så rätt. Ja. Och det är en pastor att vi läser sjukrökta för det alltså att vi lär att arbeta samman vi gör dem. Det är innanför samma fagområde och isne innanför det. Alltså tvärfagligt. Okej. Hur är kinsbyte och åldersbölkarna innan det läsande? Ja, alltså här är det bara kvinnor som läser. Ja. Och lötna. Och det är ganska alltså vi kunde gott också att det är fler män nästan som sökte in till sjukröktarfröja. Och men åldern är öliga. Alltså det är onkel som kommer från student, onkel är i 16, 13 och 14 och sånt så. Och generellt alltid ganska att medelåldern är sen hackre för sjukröktarfröja för är utbyggningar. Så hur är det så att det är flest kvinnor som väljer dessa utbyggningarna? Ja, alltså det här kan nog komma en längre förklaring innan sövarna sjukröktarfröjorna men alltså det är nog från alltså för det är ju nek som svärar för att det är kallet jag kvinnor att vi som omsorgan och rökta folk. Och det är ju brott eller nek det senaste åren. Alltså utbyggningen är nu en bachelor och det ligger nek avstöl i vidan innanför sjukröktarna. Och det är kanske att det är att folk halta sjukrökt är hejtar händer och fitta kvinnor som är goda folk som där passar sort och det är alltså det är ju inte isen där men en stor part är inte fackliga. Alltså vi vet en rik om människa, om det sjuka människa, om hur vi vittjar, hur vi samskiftar, hur vi utan sjukrökt och det är ganska en part av det. Så mina observationer är att det är sjukröktarfröjningar som är mest om sjuklingarna. Och läkarna kommer ofta in och diagnostiserar och säger vad ska göras. Och så är det sjukröktarfröjningarna som är utdömda. Så löjklotren en sjukröktarfröjning, han är så kolossalt stor. Och bäge att ha den fagliga men ösne ta extra att visa omsorgen alltså den kombinationen det är fantastiskt att söka
Och ofta så säger man att det är liksom naturligt att sjukrökning det är inte bara röringsangst. Alltså det här där vi att säga att vad kom över hos hevet och där. Och det är inte bara sjuklingarna men det är också i arbetsomkvarven att ta komma tatt på någon annan. Och det skiljer väl att mamma tar att det är tungt arbete. Man hör på någon annan att stola sig att kornör. Så du upplever att det här är ett störst samband mellan folk och arbetsmarknaden? Det här var, ja. Sjukrökningsföreningen har ett öliga tatt tillknyttet till någon annan. Det här har någon annan att lämna sig upp äta. Och då är det inte starkare än det vekaste lie. Ja. Ja, nu säger du att kvinnor valde detta faget, men har du några tankar om vad man kan göra för att få fler män till att välja detta faget till? Ja, det är ganska ästligt också vid som, alltså, både som sjukröktarfröläsande och som sjukröktarfröingar skulle ganska vara bättre till att mila vad för förläggar man faktiskt har. Att det är inte bara att leta och ja. Men att man kan skriva fokus på eisen det är mer alltså det fackliga krävande tingene och ta alltså det krövna som är sett till vid annat sjukröktarfröingar och vid alltså det är ju sjukrökt och det är att lägga sonder att lägga vänflon alltså lägga sprayter i akrarna här och det är så öliga mer fackligt än bara att vissa omsorg. Det är ju en professionell omsorg vid utrena och det är inte bara att ha fitta eller så. Det är inte bara så här hej till hänt. Nej, det är nämligen inte det. Och det är så öden Nu sitter jag och huxar. Helt du det är så viktigt vid en jeansbyte och sjukröktarna. Ja, så det är så jag vet att ja, det är mest kvinnor som fashion men det då alltså just såna kvar 4 månader vi får fler män innan att faget och det tar vi dem. Och så hälften av de inlagda är oss män. Och det är 4 månader alla städerna alltså om man säger kvart arbetsplats du tar sig om så är fjällbrotten alltid till en fyrrätt. Ja. Och vi är imisk män och kvinnor och kunde väl umynda mig att det är öker som män ägnar sig öliga väl till. Och så här öker som kvinnor också ägnar sig öliga väl till. Ja. Det har alltid är gott svärt. Det är gott att kunna välja. Vet du en 4 månader att du valt att läsa i Färjön emot till Danmark? Ja, utbildningen är en licensjörelse. Det är en professionsbachelor som tycker 3,5 år. Och i Färjön täckte så 4 år och en bachelor. Och här har vi så hållt år långt av teoretiska undervisning. Och Sean, hvis man vill utanlanda läsa så ska det inte ringa för det, men jag vill gärna vara hemma i Färjön. På grund av familj och föräldrar och allt det där. Och jag hade roligt gott att jag vill anmäla. Och följer absolut inte att uppbyggingen i Färjön är att man får näkra sen. Ja, det är ett mitt intryck att man har hört det fortalt om det. Ja, det är önskn i vitoj att vi är att åka utbyggning och fagfolk som kommer ur Danmark eller Färjön som kommer in i Halsverset. Det är fackligt lika väl fyra. Vi nu har vi det andra fagökare, kan vi bäges ha danskar och föringar. Den teoretiska och den praktiska vitan är inte lika god. Nu läser jag eisen själva sätren och jag vill lägga läsa och jag följer att det är socialt att det fyller eisen ägg för mig här. Men nu vet jag att du har barn. Hvordan får man til å henge sammen vi lesna og passa barn og altså være sin social, være sin vi først. Hvordan gjør man? Det är strukturer. Ja. Och så må man ofta ha bötterna vid. Ta en tjej och samma vid flocksfällen och sånt. Ja, men jag följer inte att det är en förring överhuvud av att läsa det. Och mamma. Det är du möter klockan 9 och du fri senast klockan 3 tar du efter skolan och det passar ju väl in till att skulle alla vara hämta på. Ja. Och så kör det man ganska bra för det som du har gjort ta. Det är praktiker så som man ska möta klockan 6. Men jag följer inte det är en förring. Nej, det tar det en 4 månader till bors. Här som familjen du är från. Ja. Är det fler i bösken som har varit?
det ölen jag gammal. Ja. Som det är så sjukt därför är så det gånger. Ja, nu att det är två på. Nej, jag var på vägen till att finna det alltså. Ja. Och det var nere så jag hade inte nätverket. Nej. Så måste vi komma så var det en räfästning alltså. Det var något tänkt som mamma måste bara säga fra. Ja. Ta. Mm. Men to räfästen några till och där räfästen några fra Ja. och Ja. jag är inte vilja göra snacka alls. Nej. Och jag säger det alltid just min mannen kommer bästa tojen det var det vid lås. Vill du blockera att du blir framställda som bara ett par och hejten handen? Ja. Ja? Ganska synd. Ja. Tror att sugarkaffe är ju isne hejtar händer. Ja. Men det är så jävla mig grann. Det är så rörande något annat. Och tillsammans med det faktiskt gärna visa dig om en teckning här. Det som faktiskt är skriva hejtar händer. Men tar man väl att det är gasar det. Ja, det här var akkurat den här känslan jag fick. Att det här var inte det här som tid helt det var. Så har vi tecknat sig inte försälligt här. En kanyl. Och sambandet mellan tyckon som 20 fingrar. Det är ju så här. Ja. Ja. Och här är en 20 rökta fröingar som är umynda som en sol. En glasshål. Ja. Men tusen tack för att du kom. Jag har funnit ordentligt och lärt mig om ett fag som jag inte visste mycket om. Tack. Tack för att du kom till vi.